Ne come gramma. Sei fan di impegnare. I'm all on the dylan. Slappar av. Det var det idag. Jag tror fan vi sov i 4 timmar mitt på dagen. Alla utom Elia. Hon satt och kollade på TV. Det rimmade ju nästan lite. Alla utom Elia. Hon satt och kollade på TV. Fan, är det här för jävla bössa? Superbössa. Vart är den närmsta passion? Passion. Borde vara mycket va? Stanna här med stålen igen Mattias, stå stilla där. Okej, det är vi gör. Vilken jävla trappbössa jag har fått. Ja, det är den jag har. Ja, jag lär. Kolla. Fan, skumma. Are you ready to fight? Här, Benny. Åk och köp loadout till 4-tornen. Micke, hur går det med stegen? Jävla rattfyllo. Men det är någon som sitter här bredvid och puttar på mig, så det är lite svårt manövrerat nu. Det var inte jag. Det var ju visst. Jag kan inte komma med några undanflykter, det säger jag till dig. En ursäkt till sen fryker fram tänderna. Jag börjar titta på en bäck. Man har ju sett, men sen bara när jag såg så här på Simon, jag bara fan, jag har inte sett. Sen bara oj, jag har inte sett från 2015. Oj. Ja. Jag tror att jag är precis där att Gunvald håller på att ska sluta, det vet. Den här jävla norska kom in. Åh, oh, den höll på att flyga över, sa du. Fan, åh, oh, det var ju bra tryck i den här bussen. Lägg den här. Nej, tog någon i mina här nu. den föll på mig när jag... När du släppte den, ja, så flög den på mig. Okej. Ja, det är ingen fara. Eftersom jag redan har den minen, tyckte vi i spelet att du behöver 2. You need it. You need it, you fucking idiot. Nu kommer en kungakrona där nere, så nu. Ja. Kommer han. Drop it, dickhead. It's the police. Han sticker. Frågan om det är lönt att gå ner på botten här då. Nu kommer han tillbaka tror jag. Ja, nu kommer han tillbaka. Ja, de är i helikopter. Nu kommer de. Oj, jag downade honom. Åh, vad sjukt. Åh! Va? Jag tog en headshot i helikoptern. I helikoptern? Ja. Va? Fy fan, vad coolt. Jag måste det händer ju aldrig en annan. Nej, det är en gång jag har gjort det. Jag råkar bara ut för det själv.